Lydia Wahlström var dotter till kyrkoherden Johan Gustav Wahlström och växte upp i Barkare prästgård i Västerås län. Hon hade tidigt en dröm om att få bli prästvigd som sin far, något som var otänkbart på den tiden. Hon har själv berättat att insikten om att hennes könstillhörighet skulle hindra detta kom som en chock. Redan som ung var hon främmande för dåtidens kvinnoideal och svor att aldrig visa sig undergiven någon. I hela sitt liv kämpade Lydia Wahlström sedan för kvinnors rätt till prästyrket. 1888 skrevs hon in vid Uppsala universitet och tre år senare blev hon en filosofiekandidat i historia, nordiska språk och statskunskap. När Lydia Wahlström 1898 disputerade i historia var det som andra svenska kvinna någonsin. 1892 hade hon grundat Uppsala Kvinnliga Studentförening. Medlemmarna i föreningen var de första kvinnliga studenterna i Sverige som var studentmössa offentligt, vilket ansetts opassande. Efter att hon under ett år drivit en flickskola i England återvände hon hem och blev studierektor för Olinska skolan i Stockholm. och var en inspiration för många av sina elever, däribland diktaren och författarinnan Karin Boye. Lydia Wallström var aktiv som kvinnosakskvinna under hela sitt vuxna liv och kom tidigt in i den kvinnopolitiska debatten, bland annat som medlem i Fredrika Bremerförbundet. Hennes mål var total jämlikhet mellan man och kvinna på alla områden i både hem och samhälle. Till hennes minne utdelas årligen Lydiapriset av Stiftstyrelsen i Västerås stift och ska tilldelas en prästvigd kvinna som gjort skillnad i ungdomsarbetet inom stiftet. En läsvärd biografi om Lydia Wahlström, skriven av Ingrid Pärletun, utkom 2018.